Kanal 1. Ja, nu är det dags för fredagens barnprogram. Först Björnes magasin och sen en film om pojken Pingo som måste vara hemma och passa sin lillebror. Men allra först ska vi alltså få träffa den mysiga nallen Björne igen. Få se vad han har att bjuda på idag. Ska ni få lite att äta? Ja, men vad ska vi äta för något? Hjälp, nu kommer hon. Vem är det? Det är bara jag. Ett ögonblick. Ja. Kom in. Hej. Hej. Du kommer för tidigt. Jaså? Vi måste se en film. Ja. Nu? Jaha, ja. Med detsamma? Ja, det är klart att vi ska se en film med detsamma. Så gör man en film om hur man gör badkar. Vad för något? Badkar vet du väl? Jo, visst vet jag vad en badkar är. Ett badkar. Ja. Jag sa ju det. Och det konstigaste. Sitta i ett badkar och skvätta vatten. Ja, människor behöver också storstädas, förstår du. Tur att man är Björn. Har du dukat? Ja. Va? Ska ni äta? Ja. Vad blir det? Ja, det är just det. Jag har ingenting att bjuda på. Ja. Vi kan koka soppa på en spik. På en spik? Ja, visst. Kan man det? Ja, det är klart. Ja, men spik, det har jag... Hur mycket som helst. Ja, vad bra. Vänta. Ja. Här, i spiklådan. Ja. Den här. Nej. Den här. Det är ju två. Ja, den blir jättebra. Sätt den ner så ska du få höra. Jo, det var för många år sedan, en septemberkväll. En försäljare var på väg genom skogen från en by till en annan. Och det regnade och var kallt och blåste, så han frös och han var trött. Så fick han syn på ljuset från ett fönster. Han tänkte, jag rusar fram till huset. Knack, knack, knack. Öppnar en gumma. Hon är känd på hela bygden för att vara snål.
Ja. Jo, ursäkta mig, men skulle jag kunna få sova här i natt och kanske få en bit mat att äta? Ja, sova kan han väl få göra. Men någon mat blir det inte tal om, för se, jag har så knappt om det. Ja, men jag tackar så mycket som mannen. För att om jag bara finge låna en gryta och lite vatten, så har jag en spik som jag kan koka soppa på. Spiksoppa, sa gumman. Och rusar efter en gryta och lite vatten. För det där måste ju vara ett väldigt billigt recept, så det måste ju hon ha reda på. Mannen tog upp spiken ur västfickan, la ner den i grytan och så rörde han om. Och de tittade ner vad som skulle hända. Ja, sa mannen, det här blir en god och kraftig soppa. Klart att hade jag lite mjöl och gryn och röra i soppan blev den ju ännu mer mättande. Blev den mättande då? Ja, fast när det nu inte finns. Ja, men det kan väl litas fram, sa gumman och hämtade mjöl. Och hämtade gryn och i med det i soppan. Mannen rörde om. Ja, sa han. Hade jag lite mjölk blev det här en soppa att bjuda härskapsfolk på. Och bjuda härskapsfolk på? Ja, fast när det nu inte finns. Ja, men ja, det kan väl letas fram, sa gumman. Och hämtade en flaska med mjölk som de hällde i soppan. Mannen rörde om igen. Ja. Det här blir en delikat soppa. Det är klart att hade jag några potatisar och några morötter att röra i så blev den ju ännu bättre. Jaså, blev den bättre då? Ja, fast när det nu inte finns så. Jo, men det kan väl letas fram, sa gumman. Och hämtade morötter, i med dem i grytan, hämtade potatisar. I med dem i grytan. Och mannen rörde om. Ja, sa han. Där blir en soppa man kan bjuda själva kungen på. Det är klart att hade jag en liten fläsksvål och en aning med smör och reda av soppan med så skulle det ju göra kungen överförtjust. Skulle det göra kungen överförtjust? Ja, fast... När det nu inte finns så... Ja, men det kan letas fram, sa gumman. Och hämtade en stor bit fläsk. Ner med den i soppan. Hämtade en rejäl klick smör. Ner med den i soppan. Och så rörde mannen om. Och satte grytan på elden för att den skulle puttra lite. Så det tycker jag vi också gör, Björne. Vi sätter grytan på spisen här för att den ska puttra lite. Puttra? Ja. Men då kan ju vi titta på en film så länge. Ja visst. Trasdockorna. Lite trasiga. Och knasiga. Det är vårt trasdocksgäng. Tänk att det blev sån god soppa. Bara på en spik. Ja, du. Den här. Den här. Den måste jag spara. Jag lägger den här. Så vet jag vad jag har den. Nu måste jag kila. Tack ska du ha för maten. Hej, hopp. Hopp, hopp. Thank you.